Det handlar ju om att vi ska säkra i det här fallet främst förarförsörjningen i framtiden för vår bransch, eller operatörsförsörjningen. Och jag tror att vi som leverantör av maskiner har en viktig del att vi också får utbildningen att möta tekniksprånget som vi står inför. Vi har väldigt mycket ny teknik i våra maskiner, och det gäller att få ut den och därmed också öka imagen i utbildningen och yrket, för att det är inte som det var förut att man gräver ett hål, utan det är mycket ny teknik, mycket projektering, mycket andra arbetsuppgifter som kommer in för en maskinförare mot vad det har varit tidigare. Det handlar ju om att man försöker få ut budskapet att det är nya tider, och det finns mycket intressant, alla de fördelar som finns med arbetet när det gäller friheten, högteknologin. Jag visade en bild här, när jag visade om en hytt, en maskin med skärmar, och det är en helt annan framtid vi möter nu än vad det har varit tidigare. Vi har en utmaning att möta konkurrensen med andra yrkesgrupper, men också i branschen möta utländska entreprenörer till exempel som kommer in. Vi måste vara bättre, vi kan aldrig bli billigast, vi måste vara bättre än våra konkurrenter. Vi måste vara bättre att attrahera ungdomar, vi måste vara bättre att göra de jobben vi gör, och det är det som ska driva oss framåt.